Hej hej och välkomna ska ni vara till mig. Idag spelar jag Little Richie Modpack igen. Och jag har fixat ett verktyg. Den här ska jag slänga. Så. Och så har jag förberett lite så här med grout. Jag har redan smält en del och fixat det här. Så jag tänkte börja bygga på en tinkares ugn. Och jag kan inte mina något annat än sten med denna. Så jag behöver liksom bättre pickaxe. Jag kan inte ens mina kol. Så jag behöver lite bättre. Men då plockar jag ut allting. Och det är 2 för att jag råkade göra 2. Eller den ska jag säga. Det är 2 för jag råkade göra 2. Så. Då så börjar vi. Så jag har byggt den många andra gånger. Så vi börjar. Och för att göra grout som låg i ugnen så behöver man gravel, sand och lera. Då får man grout. Och så smälter man det, så får man såna av dem och så gör man alla de här sakerna då. Men vi sätter igång. Så man börjar sätta 3 så här. Man behöver inte ha här. Så här sätter vi den. Och där lavatanken. Sen så sätter vi nej. Eller? Jo, det är rätt. Så. Och så sätter vi ner den där. Och den här. Här. Och dem. På dem. Så nu är det bara att bygga runt så här. Alltså det går ju att göra mycket större. Men det här är vad jag har resurser till. Det här är vad jag har resurser till. Så det kommer bli mer. Men det här är den tillfälliga. Men sen kommer jag ju på att jag behöver lava. Och då behöver jag ju hink. Vilket jag inte kan få. Men jag pausar här och ser om det finns någon lösning. Jag kom på att det kanske går med plastik. Det kanske funkar. Och plastik, jag tror man får det av se nu. Nej, den kan också bara mina stone. Men jag får söka vidare. Paus. Jag tycker vi tar och questar lite istället. Så jag sätter igång. Här har jag redan gjort en furnace. Så jag ska få en reward bag här. Och den tycker jag vi tar och öppnar. Det är en basic. 32 glass. Det jag vet inte. Kanske inte så bra. Men de här ska vi lägga ner där. Och jag gjorde en ny pickaxe med trähandtag. Den andra hade benhandtag. Men den funkade inte heller. Så nu så Stone Tool Road. Det kan vi göra. Vi behöver 10
Eller 3 till. Det gör man genom att crafta pinnar av sten. Vänta, jag pausar. Jag vet inte varför, men jag pausar. Det var min lilla syster som hade tagit illrosa rouge i hela ansiktet. Det var därför jag pausade. Ni kanske förstår att det ser väldigt roligt ut. Alltså det såg ut som om hon var solbränd i hela ansiktet. Alltså, och ögonbrynen också. Jag fick världens skrattanfall. Och hon sa att hon skulle gå och göra något igen. Så hon kommer snart och jag får ett till skrattanfall, antar jag. Men nu tillbaka till Tinkers. Den här funkar inte. Och den här funkar. Men jag får väl helt enkelt mina. Vi ser att det står mining XP. Eller är det skill XP? Det är skill XP ni ska titta på. När nollan kommer upp till 175 så får jag någon grej. Och då finns det viss chans att man kan få upp det liksom 1 grad från sten. Att den kan mina sten till typ järn. Jag vet inte vad det är sen. Och då så kan jag ju mina. Så jag får väl mina sten mycket. Så jag gör det. Så ses vi sen. Jag kom på världens bästa idé. Jag har inte minat mer än detta blocket jag håller i. Men eftersom det finns Tinkers så finns det årbuskar. Oj, nej. Måste upp här. Sen kan jag prata igen. Men upp då. Så. Men glid inte ner då igen. Dumma Minecraft-gubbe. Som ni såg så var det typ en buske där. Det är XP-buske. Som man, om man tar bär så här. Ding, ding. Och högerklickar sen med dem. Så ser ni att min XP-bar ändras. Och då så, när jag var på väg ner så fick jag syn på järnbuskar någonstans. Är det dem? Nej. Nej. Men där borta tror jag det är järnbuskar. Och nu kommer Siri. Alltså min lilla syster heter Siri. Och hon har svarta prickar av mascara och läppglans på läpparna och mycket utanför läpparna. Och som räknar. Och så du ser helt knäppt ut, Siri. Det är inte att jag har blått hårt. Det är ögonskugga. Hon har ögonskugga på halva ansiktet också. Hela ansiktet. Blå ögonskugga. Det var tur att den var där. Jag ska gå nu. Nu går Siri. Hejdå. Men alltså. Det där är inte järn. Men jag letar upp järnbuskar så återkommer jag sen. Jag sökte på bucket och såg att ja, det finns ju clay bucket. Så jag behöver inte ha järn. Men jag gör en sån här med clay. Och sen så fyller jag den med lava. Det finns ju gott om lava här. Så ja. Nu ska jag bara ta mig upp härifrån. Hur jag gör det? Det är en annan fråga. Men jag kommer upp.
så småningom. Paus. Så där, då är jag uppe. Men jag tycker vi sätter stopp här för idag. Ska se om det finns något snabbt jag kan göra här. Cool. Okej. Charcoal och vanlig kol. Men jag såg någon här i Tinker. Denna flint, 3 stycken. Det är ganska enkelt att fixa. Jag ska sova igenom dagen. Det är mycket chatt, för det blir liksom, det kommer chatt automatiskt när man loggar in. Men gravel har vi här. Så gör man gravel, eller flint menar jag. Så jag behöver 6 gravel till för att få den här questen slutförd. 1, 2, 3, 4, 6. Så där ja. Så craftar jag om den så. Men en sån har jag ju redan gjort. En sån också. Jag känner mig hes. Men hej då. Försvinner jag? Nej. Försvinn. Hej då.